Elen kanske inte räcker i vinter, och ändå hörde man faktiskt ingenting i era presskonferenser om att privatpersoner eller kommuner ska hushålla med el. Hur kommer det sig, Mattias Bäckström Johansson? Jag tror att vi som parti har varnat för den här situationen länge, att vi har effektbrist. Men hur kommer det sig att vi inte hörde någonting om det under presskonferensen idag? Jag tycker att det primära är att det är inte bra om vi hamnar i situationen att vi som en modernt välfärdsland, som en industrination, att vi inte kan försörja oss med el under årets alla timmar. Och det är ju i grund och botten en misslyckad energipolitik. Men det är ju ett faktum nu. Det finns mycket att göra fortsatt. En stor del av kraftvärmen var till exempel inte tillgänglig under den gångna vintern, där man kunde med mothandel med de pengar som regeringen vill dela ut till hushållen hade kunnat se till att kraftvärmen körs för att klara effektsituationen i södra Sverige. Det finns möjlighet med att använda de pengarna. Men varför pratar ni inte om att hushålla med el? Vill ni inte det, att folk ska göra det? Eller vad är det? Jag tycker att det är inte ett politiskt mål att begränsa sig på det sättet. Och där tror jag att liksom på 70-talet och den oljekris som refereras till här, ja, det var ju den storskaliga kärnkraftsutbyggnaden med de reaktorer som byggdes under 72-85. Nu står vi inför en motsvarande situation att vi måste bygga kärnkraften ordentligt. Kanske jag farmar, det var tyst hos er också om att hushålla. Vi har tidigare under sommaren presenterat energieffektiviseringspaket. Energimyndigheten bedriver ett energieffektiviseringskampanj för hushållen är ju ändå... Men det är ju långsiktigt. Nu i vinter kan elen ta slut. Att använda till exempel rotavdraget för att energieffektivisera sina hem. Den icke använda terawattimmen eller kilowattimmen är ändå den billigaste. Så det är det viktigaste. Men det är viktigt att komma ihåg att Svenska Kraftnäts analyser, där visar det ju på en genomsnitt på 0,11 timmar per år som de redovisar som det finns risk. Jag kan tänka mig att de som sätter sig i det här tänker att 0,11 timmar per år inte låter så farligt. Men låt mig säga att det här är ett allvarligt läge. Europa har inte varit i ett sånt här energikrissituation sedan 70-talet, och nu ser vi att Putins energikrig mot Europa skapar den här situationen mångt mycket värre i Tyskland, på i Frankrike, kontinenten så pratar man ju på kontinenten så pratar man ju om att till exempel släcka ner lampor för offentliga byggnader. Är det någonting som ni skulle kunna tänka er att man kan göra här i Sverige också? Kortsiktigt så är det ju sånt man kan överväga givetvis för att minska på det, och det kommer ju vara mycket av energieffektivisering som kommer att bli lönsam med de höga elpriserna, men det är ju ett faktum av en misslyckad energipolitik. Där kortsiktigt kan man överväga det. Skulle du kunna överväga det kortsiktigt? Om myndigheterna kommer fram till att det är en gångbar åtgärd, så får de gärna föreslå att man kan säkert överväga massor med olika åtgärder. Men vi har ju, som vi hör, inte brist på energi. Vi är i Sverige, vi är Europas största energiexportör. Under vissa timmar, under vissa regioner, under vissa dagar skulle det kunna inträffa att vi har brist. Och där kan man ju jobba på andra sätt. Den risken är 6%, beräknar Svenska Kraftnät med. Att det finns 6% risk på att detta kan inträffa någon timme under året som vi stänga har. Stänga av varmvatten och sänka inomhustemperaturen i offentliga byggnader. Kan det vara något? Jag tror vi ska nog komma så pass nära, utan det finns många åtgärder som kan vidtas långt innan dess. Ja, men det tror jag med. Men jag tycker det är intressant att Mattias Bäckström Johansson lyfter upp till exempel den vidare utvecklingen av kärnkraften. För där har ju min regering, vi har ju presenterat ett kraftigt kraftpaket med vatten, vind, sol, kärnkraft och kraftvärme och bjudit in till samtal. Någonting som ni avfärdar. Som vi inte ska debattera idag. För jag ska säga en annan sak, att flera tunga ekonomer, de är ju kritiska till subventioner av elkostnader. De tycker att det förstör marknaden, det driver på elbristen och elpriserna. Hur ställer ni er till den här kritiken, Mattias? Jag tycker att den är fullt rimlig, och framförallt det här högkostnadsskyddet som kommer ju då kanske inte dämpa efterfrågan där det skulle behövas, vilket kommer ju elda på elpriserna ännu mera, och där det blir som en straffbeskattning med att man betalar ju moms även på det redan höga elpriset, och då blir det staten som kommer sko sig på den här situationen och indirekt också elda på inflationen för de som inte har möjlighet att få ta del av det här högkostnadsskyddet. Jag tror att alla inser att med priser som vi hörde idag, till exempel över 5,7 kronor kilowattimmen i Skåne eller i södra Sverige, så räcker inte en skattesänkning på 45 öre som Sverigedemokraterna föreslår. Då sviker man verkligen elkonsumenterna i södra Sverige. Men min fråga var om ni driver på elpriser med era högkostnadsskydd. Det vi gör nu, det vi ser med de höga elpriserna, så finns det en tydlig prissignal att energieffektivisera. Det vi gör är att se till att hushållen och företagen har möjlighet att klara sig även trots Putins aggressioner mot Europa. Ja, vilket är ett förslag som man kommer med i november och inte kan redogöra för detaljerna här nu innan valet ens. Och det får bli slutreplik. Tack så mycket, Mattias Bäckström Johansson. Tack så mycket, Kajsa Jarl Farpanbar. Tack.